Att gravorden över kyrkobyggaren och rusthållaren Johannes Bengtsson i Bökhult som skulle ha funnits här nu är flyttade till annan plats beror på att den behöver skyddas för väder och vind. Den är nämligen gjord av trä, tillverkad av Johannes Bengtsson själv. Johannes Bengtsson svarade för timmermans och snickeriarbeten i nio kyrkor. Tofteryd, Ryssby, Anderstorp, Färjaryd, Gälluntofta, Tonne, Monsarp, Kollesta och Våxtorps kyrkor alla så kallade Tegner-lador med liknande interiör, uppkallade efter Esaias Tegnér som var biskop i Växjö stift. Detta trots att Tegnér inte hade något med kyrkostilens uppkomst att göra. Den fanns långt före hans tid. Däremot välkomnade han byggstilen som svarade mot hans klassiska bildningsideal. Och han var också initiativtagare och drivande kraft när det gällde att riva det gamla och istället bygga nytt. Tegnér dirigerades inte bara av praktiska önskemål utan även av ideologisk övertygelse där det medeltida kyrkornas mörka och rikt utsmyckade rum ansågs befästa gammal vidskepelse och övertro medan empirkyrkan motsvarade de nya idealen om ljus och klarhet. Symbolspråket i kyrkan skulle vara reducerat till ett minimum och inga onödiga utsmyckningar fick förvilla ögat och störa åhörarnas koncentration på det talade, uppfostrande ordet. Kyrkorummet skulle återspegla prästens funktion som folkbildare och representant för statsmakten.” Så långt Esaias ner. Nu åter till kyrkobyggaren Johannes Bengtsson som även bland annat uppförde lanterninen i Långaryds kyrkastorn. Detta till en kostnad av 500 riksdaler, inklusive en kanna mjölk om dagen under byggtiden. Johannes Bengtsson hade gift sig 21 år gammal med den sex år äldre Lena Maria Santestotter från Bökhult och de fick fem barn, varav en dog efter kort tid. Själv gick Johannes bort den 17 april 1871, 65 år gammal. Men dessförinnan hade han hunnit färdigställa sin egen gravvård av trä.